Fabian är fitta. Båda har ju gått i väldigt speciella skolor. Vad har de gått i för typ av skolor? Jag vet inte. Särskolor. Helt riktigt. Bäst av tre, först i två. Då har vi alltså Sjörava Fabbe mot John McChop. Det är button check nu första här. Vi har Fyllot mot Nykter. Vi har Sola mot Yeloa. Yeloa. Och är det här ett lag, tror jag. Jag har ingen koll på vem som spelar vad i det här. Nej, jag har koll på vad Hantin kör. Okay. Men jag har inte koll på Fabbe. Men jag tror inte Fabbe har koll på Fabbe. Mäktar att välja någonting nyskapande. Jag tror inte Fabbe har koll på Fabbe. Men Fabbe spelar ju, vad är det, Rio, Kyo och Robert, tror jag. Ja, och det är ingen av dem som lirar i år. Så, men det här är ju bara button check, så... Ja, precis. Jag tycker den här button... Tid, gör det! Jag tycker den här button check kan man sluta. Okej. Okay. Va? Han är ju lite skrattläge. Nähä, är han. Då har han inte varit hela kvällen. Okej, Fabbe är skitglad för han vet att han kommer äga han till. Han ser jävligt sur ut just nu. Det är bara för att Fabbe är så jävla såla. Kolla. Hey, come on! Vi har alltså till vänster. Stay sola. Till vänster har vi Hantin med Andy, Robert och Clark. Till höger har vi Kino, Rio, Robert. Och, och Fabian är Sicilisco. Sicilisco. I have no idea what that means. Puhaka är finsk ifall någon doubtade. Say what? Ja, det är Kim med. Say what? Kim och Puhaka är från Torshälla. Vet Kim om att han är finsk? Ja, men han vet inte om att han är från Torshälla. Awesome. Då kör vi första matchen i slutspel. Boost Brawl 10. Boost Brawl 10. Boost Brawl 10. Boost Brawl 10. Ingen bullshit. Bara Boost Brawl. Bara Boost Brawl. 10. 10. Okej, okay, nu kör vi. Så till... vad blir det då? Till... Då hade, vänta, vi byter sida. Vi kan ta kameran sådär. För att vi kommer inte bara filma tv. Okej, men då pratar jag. Okej, har vi här. Hantin Robert, ja. Och sen så Fabian Kyo. Hantin kommer shoryuka väldigt mycket. Street Fighter-spelare. Yes. Så han har lite putsis. Street Fighter, fysisk, whatever. Vad som helst som har en framåt, ner, snett framåt motion. Drive cancel är till onödan, för att han är Jag mötte ju båda de här var de två som slog ner och ut mig ur den här turneringen. Jag vill bara säga att när Clark kommer så blir det kul. Det är hans superarmor bullshit. Det som du tar det här, det är att Fabian är ju klart bättre kopspelaren. Men Fabian kan inte spela på kopp med putsis. And case in point. Fabian är en training mode-spelare. Han är grymma kombos. Han är som den här feta bruden på skoldansen. Det spelar ingen roll ifall hon har tävlingsdansat 10 år. Hon kan ändå inte ligga. Okej, okay. Där har vi beskrivningen av Sjörava Fabbe himsel. Och jag måste få bort den här jävla tejpen för att stämma i den här bussen. Frank Fontanel vill ha lite uppmärksamhet. All right. Robert versus Rio. Robert lyckas till att det är så klart. Wake up. Ooh! That. Nej. Vad kallar man då? Jag tror inte man säger så, utan... Vad säger man då? Jag tror inte det är riktigt ett, för att Rio har nog lite mindre än fullt liv. Nej, han har fullt liv. Ja, men vi kan säga ett. Båda förlorat varsin karaktär. Om det är ett i matcher, vad säger vi då? Ett i matcher, hur är det ett i karaktärer? Ja. Då är det Karadus. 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 Rio behöver bara egentligen trycka på LK. Men det kan han göra kombos också. Han kan ju köra overhead till Neomax. Say what? Yes, Rio kan göra overhead till Neomax. Men fan, han tinner ju fan från Eskilstuna. Ja, men det är Fabian som gör Rio. Ja, så det är det som är problemet. Han tinner på. Han går
kommer gå på overhead. Åh, nu har vi kombos! Ja, det, han har snygga. Nu! Åh! Fabian har riktigt snygga... Vad heter det när man är i det där modet? HD. HD. Han har varit i HD-mode och jag har satt i hörnet. Jag åt och har riktigt fina kombos. Fabian i grog-mode i HD-mode är vanlig. Åh, en. Åh, oh, där kommer det! Där är superarmor! Det är jävla superarmor! Det här är over. Clark är framme. Han tillvinner. Åh, oh, titta på det där! Återigen! Det finns inget att göra. Det finns inget att göra. Måste spacea. Där. Måste... Ja, precis. Måste jump. Men det farliga är att då kan Clark göra sin jävla... Han missar det. Men han missar kombo. The jumping foot is to the face. Det var Clark behöver. Oj då! Det var synd han till. Oj! Och som vanligt på Fusbrom så är vi helt opartiska när vi hejar på Fabian. Oh. Det enda som finns för Fabian att göra nu är att inte bli träffad. Jag skulle göra Shoryu nu. Och han kastar! Snyggt! Han tins i missnöjd med Fabian. Fabian låter som att han förlorar, men han ser ut som att han vann. Jag vet inte riktigt. Jag vet inte vad det ser ut som att han ser ut som. Inte vad han gör, men han är glad i alla fall. Det ser ut som att han föder lite. Han är glad på full och spelar bra fightingspel. The true spirit of Bootsbone. The true spirit of Bootsbone, det är att du har två flaskor silvertejpade till dina handhänder. Till dina händer. Mina händer. Mina handor. Dina handar. Mina handar. Stackars handar. Jag har även en bildkamera runt huvudet. Vart fan är Chibi? Vart är Chibi? Okej, Frank Fontanell lekte med min katt på toan nyss. Det är inte så jävla konstigt att han är under sängen nu. No homo, fan. Yes, homo. Go, match två. Fabian clutchar out. Han tinnar bytt ordning, han börjar med Clark. Frank Fontanell sätter stolen direkt på micken, det är jävligt smart. Och sen trampar han på sladden. Oj, kolla, nu har han tillbytt ordning, han är så klar direkt. Det är det som har funkat bra hittills, men nu hoppar Fabian mycket och då är det drygt. Eftersom han tinn bara kan, men grab och sen typ, vad är det, charge bakåt fram. Charge bakåt fram. Där är det, precis. Moa ser jävligt full i fan ut. Och jag ska ha en kamera i huvudet så... Ja. Varför har ni gjort så här? Okej, jag trycker där. Nu kan du trycka rätt. Åh, snyggt. Åh, that overhead. Nu har vi Moa Cam. Moa, filma gärna allt förutom det som sker på TV, för det filmar vi redan. Nu får ni se Fabians jävla murder face. Fabian är murder face, den här. Är det där ett murder face? Ja. Okej, okay, psychotic killer, kill your family. Psychotic, first I kill your family, then I have sex with them while they're dead. And then I laugh face. And then I put them in the freezer, and then I have sex with them and again. Then I do a cure combo. Oh! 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 We got... What the fuck? We have combos in slutspelet! Det här är helt sjukt. Combos i kom... Det var inget jag hade förväntat med det här. Faktiskt inte. Nästa motgång kanske, men det här aldrig. Äntligen har blivit lite hype. Jag kan kanske börja spela. Det ska vi börjar igen. Men jag har The Old Republic också att spela i för sig. Fuck Old Republic. Seb ska börja träna Guilty Gear. Han blir så besviken att man var så nära att vinna vid KJ. Man vet att om man inte kan spela Star Wars. Det som är tråkigt är att ifall han tränar och blir riktigt bra. Då tror jag det är svårare att vinna mot KJ. Så länge han spelar ortodox i för sig. Ja, det är sant. You got a point, men fortfarande, man hade inte kunnat sina kombos idag. Lira en bread and butter... Lira en bra bread and butter chip. Jo, men som det såg ut idag... 1-0 Fabian. Och det ser väldigt bra ut för Fabian just nu. Do one safe shit and then do Shoryu, det är Fabian. Fabian har slagit ut två karaktärer nu. HD cancel. Oh, grab. Oh, Neo Max, det dricker vi på. Det var ingen jävla Neo Max. Var det där Neo Max? Varför glittrar det så mycket då? Det var super. Hur ser Neo Max? Ah, det var HD. Okej. Shows what I know. I have no idea. Fast det ser likadant ut. Då säger jag bara en sak. Close enough. Ja, för fan. Let's drink. Enough. Let's drink. Det är boost brawl. Okej, boost brawl.
pappa. Okej, okay, jag behöver Håkan Bergin. Kan någon ta bort den här så jag kan hålla micken? Nej. Jag kan inte hålla. Jag kan alltså. Guys. Oh. Yeah, have fun with that. Fucking hell. Kolla på den. Klassen har jättesmå händer. Okej. Det har jag. Ja, min hade han den andra handen så hade det blivit mycket skillnad. Spelar roll. Aj! Fucking hell, jag är fan vaxad på handen. Tur att jag är vaxad redan. Samma sport jag skjuter papper. Ja. Ah. Medicinskåp. Okej. Goblin. Goblin. Skåpet precis bredvid toan. Hämta plåster därifrån. Nu. Yes. Ja, men jag, han är general. Jag är vice general. Och sen de andra är peasants. Nej, kapten. Ja. Yeah, sure. Så över världen? Ja, yeah, sure. Ni är generaler över Busto. Jag är kapten över världen. Så det är... Men jag säger kejsare. Vad ska vårt land heta? Sebastian. Försök igen. Hon kan det. Försök igen. Ska du spy så gör du inte här. Jag spy inte, det är bara bubblor. Aj! Det luktar alkohol. Vi har inte små händer. Aj! Ska vårt land heta. Vad är det? Buri, buri. Boost brawl. 10 fan eller X, whatever. Och det är King of Fighters. Det är Robert. Tar ett plåster. Han har jätteont. Ont i fingret. Fan vad ledsam. Ledsam. Oh, han är duktig. Sitter på det. Fan vad nice. Nej, nej, nej. Nej. Dagens tips. Fabian är så fasttejpad så det är inte sant. Gå och lägg dig Fabian, gå och lägg. Så, Rasmus säger att Fabian kan man gråta som en liten skolflicka. Dagens tips. Dagens tips. Tejpa inte Fabians huvud. Då kan du inte spela. Det är ingen bra tips, det här är kul. I guess, men det är fortfarande tips. Måste vara Moa, snälla filma Fabian så ja, kan lägga bra. På det här. Bra, på det här Moa, klippet. Go. Okay. Jag har fan ont i knä. Du går ner på dem för ofta. I guess. I'm not denying it. Winner final. Moa Krafka. Okay, winner final. Select your character. Robot har det här. För Kay försökte bygla med sin alkohol. Och så straff har han druckit väldigt många shots. Så nu tror jag att han har slagit över åt fel håll. De var jävligt, det inte alls mycket först, men sen så glädde man sig. Det är just det som är grejen, på budskap, du måste hålla en jämn kilo.
Du måste hålla... Oj, jävlar, jag hör mig. Robert. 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 Går det att göra så att vi inte hör mig ur den där? Det är faktiskt en bra idé, för... Går det inte att göra det alls? Det var lite gäng. Man ska sitta då. Ja, ah, jo, men det är bara så, det blir så psykiskt när det bara skriker ut sådär. Det kommer bli jobbigt för er när jag kommenterar. I'm getting lucky tonight. Rasmus Värden. 2-0. 2-0. Bra ballen en gång till. Fan nice. Det var nice. Var du tight eller han tight? Om vi säger så här, hade för förvånansvärt inte omkål, vad säger man? Omtänksam älskare. Det är bra. Det är mycket viktigt. Svårt att tro om Robert. Men det är faktiskt sant. Jag ska citera en låt. You don't always have to fuck. Okej, men nu i alla fall tillbaka till matchen. Det här är Winners Finals. Robert åkte ut men kom tillbaka på grund av en teknikalitet. Yes. Nej, inte åkte ut, han åkte i loser bracket. Och sen så var det Neger som stack, eller hur? Sen är Alju vägrade dricka, blev därför diskvalificerad. Yes. Alju aka Neger. Det är no racism, det är bara Neger. Det är bara, that's the way it is. Det är fakta. Det är fakta. Vi måste ha drinking in på KF. Okej, drinking in, vi behöver något att dricka. Yes. Hämta en... Lyssna inte på honom. Jag säger det till er båda. Robert ska inte lyssna på Linus. Linus ska inte lyssna på Robert. För Robert ska spela. Linus. Spendrup där ute till höger. Ready. Right. Nu kör vi. Winners final. Till vänster har vi Sockerpappa. Till höger har vi Håkan Bergin Keichan. Som för övrigt är ansvarig för allt skjut som kommer ur Japan. Du vet, tentakler, brokenware, sushi. Bra. Det var inte en bra punish, det dricker vi på. Ja, men det där var en Eskilstuna punish. Det är det blev. Sluta prata med mig, Robert. Spela istället och vinn. Jag har sett mig en bit bort. Jag hejar 100% på min egen lilla sockerpappa. Av en enkel anledning, han är en boot brawler. Det här är för övrigt... Robba är ju Reigning Beast med 3 beast-titlar. Keichan har 2 beast-titlar. Så det här förväntar vi oss bli ett toppmöte, även om det är ett nytt spel. Fabbe, kan du ens stå upp? På riktigt, med båda mötterna. Goblin! I Kofka! Första ronden gick till Chaos Cancer. Sin self-proclaimed God of War här. Känn! Det vi kör standard är ju när man kör en Eskilstuna punish, det vill säga man failar en uppenbar punish. Det är grab är sin punish. Nej, man grabbar som bland, kör vi den också? Tycker jag, för det är riktigt gay. Oj, någonting! Jag tror att det där måste vara det, Neomar.
Var det återigen HD? Jag vet inte, jag visste inte som att det fanns EX-Super. Jag har ingen aning om vad jag gör. I don't know either, man. Var det Rage? Han är den enda som har koll på den här spelen egentligen. Han är typ kroatisk. Okej, då har vi alltså May. May, Boob Lady. Fram och tillbaka, ingen vågar riktigt göra det här. Man ser ju ändå, om du ser på spelet, man kanske inte är än så länge är så bra i kopp som man kallar sig kopp-spelare. Men du ser på deras stil att de har respekt för varandra. De vet vad spela fighting-spel. Ingen vågar göra det till så. Slänga ut någonting onödigt. Jag tycker det är bra draft, absolut. Åh! Åh! Det dricker vi på, Neomax dricker vi på! En sak apropå, i alla fighting-spel dricker man ju på när det blir perfect. Vilket är kul i det här spelet, för att om vi säger så här som exempel. Robba vinner första ronden, men har jättelite liv kvar. Vilket gör att det blir jättelätt för Kay att göra en perfect. Vilket jag kom till ett roligt titta på spel. Det är sant. För man får drinking dricka game. Drinking games for the win. Lägg den någonstans. Max i fyllo och han grejer runt huvudet. Hjälp någon som vill filma. Ready. Go. Lägg den där. Lägg den där. Jag tror att vi springer fram med matchprojektiv. Samtidigt, den är fan inte den här på den andras. Det är ställs med det, det är inget fint. Det är en stor hit. Ja, men det är bara det. Det är det enda som skiljer den från en vanlig hall eller andra projektiv i det här spelet. Det här är ett kul spel. Det ska bli kul att se hur spelarna och spelet utvecklas här på Bootball. För just nu är det första gången många spelare mer eller mindre för första gången på allvar idag. Det ska bli kul att se hur det här kommer att utvecklas de här matcherna under det här. Fan vad tyst det var när jag sa yay. Det var jätteawkward. Det blir ofta så. Jag måste säga ändå att jag lägger det här spelet till slut så vi kommer till ett spel vi känner igen och kan. Det är ingen som kommer se den här videon mer än vi som är här. De enda som kommer titta på den här videon, det är du och jag som kommenterar och de två för att de spelar. Och sen en random. Jag vill inte ha min nya spelplats. Som är det häftigaste i hela världen! Okay,
Vi saknar dig, Rayface. Hoppas du har det bra där borta. Shout out, Rayface. Åh! Det var dricka! Det dricker vi på. We don't care. We drink. Jag säger det. I Cop kör vi på allt som ser ut som en neonatch. För jag har ingen aning. Men whatever. Jag säger det nu. Nej, det är inte sunt förnuft. Jag vet, låt det som är en motsägelse. Nej, men vi kör varje gång vi träffar en sunt. Det kommer bra. Okej, okay, Kate tar hem det. Så då är alltså Robert mot... Vem vann förra matchen? Fabian! Oh, fuck. Du ska spela. Öppna ögonen. Ställ dig upp. Yes. Ta på dig byxorna! Ali. Va? Vad fan gör du? Vad fan gör Fabian? Fan sluta stå på huvudet! Yeah, we have a problem here. Fabian fan CP. Allihopa. Ta av dig huden! Ta av dig huden, din smuts måste tvättas bort! Kan någon filma Fabian? Så alla vet, så vet Fabbe är Captain Drunktard, även a.k.a. Du är Japan, filma Fabian. Förra bara Fabbe, nej. För sjörövar Fabbe. Det är han som kan spela helt okej okay fightingspel, fast han är så otroligt, otroligt packad. Och det är inte många som kan det. Sjörövar Fabbe har det i sig helt enkelt. Han kan det här med spelet. Så nu är det sjörövar Fabbe mot sockerpappa. Jag hoppas som fan att sockerpappa tar det här. För annars är det beviset att talang spöar. Nej, jag vet inte vad jag snackar om. Whatever. Whatever. Just nu håller Rasmus på biter på sina glasögon. Rasmus är ganska äcklig. Jag ska bara ta bort den jävla silvertejpen på mina glasögon. Right. Rasmus är äcklig. Så jävla äcklig. Det luktar fan. Nu är det alltså loser final i King of Fighters 13 på Butthole 10. Vad kommer efter det här? Grand final. Efter det här blir det Street Fighter. För att det är installerat på PlayStation. Ja, bra. Så fast inte dricka nu som gör jättefull. Vad ska du spela? Ny plan. Efter det här kommer vi spela BB. Vi spelar BB så att men efter det kan vi börja. Okej, Robert, ny plan. Ny plan. Robert. Han är lagom. Jag tvivlade aldrig på att Kim skulle passa in här. Inte så kul. Du var ju en av de få som drack. Jag var på Destination Gear. Men kom här då. Jag vill inte störa de som spelar. Vi stör dig. Kolla här borta. Så. Okej, det här är alltså Loser Final. Drop till vänster. Till vänster har vi Robert. Till höger har vi Robert. A.K.A. Fabian. Är jävligt bra på kompet. Väldigt bra på kompet. Han är på något sätt. Det är en gång man gör på vardagen. Han har inte bara kul. Men samtidigt. Jag tror att däremot så kan man bli äldre av kompspelarna på Bustral IK.
man fortsätter att hjälpa sig själv. För att få en väldigt bra grund, nu behöver de bara lära sig. Jag menar, jag har mer erfarenhet. Absolut. Mer spel, helt enkelt. Han har grunden, han har kompon. Jag är helt rätt, det är det som är grej. Åh, kör jag, och sen kommer det. Åh, oh, det är riktigt pannet! Riktigt pannet! Grymt snyggt spelat! Det var snyggt, det där var ingen existerad pannet, det var riktigt pannet. Kyo säger Robert, jag ska spela free, går hem. Åh! Han hoken, eller vad är det? Robert Duken! Hos Chibaya! Rob Duken! Rob Duken! Rob Duken! Rob Duken! Vänta, vet du, nu kommer Ryu här. Eskilstuna Punish, drick! Ta det min drick! Nöl, Eskilstuna Punish dricker vi på, skål müsli! Skål! Nu kommer han, The God of War, self-proclaimed. Älskar den titeln! Den karaktären är riktigt häftig. Till och med jag som inte tycker om den, den som är design. Men exakt, Nej! Den whiffade! Den whiffade! Vad håller han på med? Det där är den vill se att fast träffa. Det där var nice. Ja, pucka. Nej, jag var inte helt. Fabian dog. Vad sa du att Fabian dog? Fan! Han vann ju! Ja, men vi såg Fabian. Såg vi Fabian när han vann eller? Han bara... Kan någon filma Fabian när han spelar? Han är inte riktigt här längre. Fabian är beyond this world. Nej, men hans händer. Hej, han missar Neomaxen. Han missade Neomaxen. Han är så jävla drunk, Fabian. Fabian kan det här. Han har förstått det bra. 50% spela, 50% dricka, 50% vråla. It's the spirit of boot brawl. Han är fan bäst. Han dricker aldrig. Sen han dricker tar 100% mer. Skål! Okej, skål! Okej, vi börjar match 2 nu. Det ser väldigt bra start för Fabian. Absolut. Alltså, han är ju en bäng. Plus att Fabian är basic playstick. Han gör kombos, kör basic pressure, basic allt. Han är ju riktigt nice. Det han saknar, som många säger, han är inte riktigt djup i något av de spel han spelar. Han kör sin grej, men det funkar för att det är väldigt stabilt. Om han skulle stanna på den här nivån här då, ja, så kommer alla lära sig kontor. Det är där. Åh! Skulle vi kalla det här en sekund av Fabian? Det kommer Fabian Tonsson när han är full. The world is mine. Okej! Thank you, Pucka! Whatever, Adam music. Max, för i helvete, händerna utanför byxorna! Jag vet att det är koreansk jävla pop! Max runkar! Och Fabian gör... Fabian feeling himself! Look at that drunk fuck! Han släpper sticken! Killen har fattat bra. Ready! Fan vad nice! Håll mycket, jag måste filma Fabian. Jag är fan, gör det! Filma Fabian, han är... Och Fabian är bäst, han bara, men kör! Killen slår i luften, han släpper stingen. Det här är... Vad är det?
hoppas att han är riktigt besviken. Han dampar loss, stampar i marken, whiffar DP. Straffad. Oh, punish! Oh, counter! Whiffar DP. Geomax smiffar, eller nej, super. Jag ser alltid Geo! Gör det dig! Neomax! Neo! Neomax! Neo! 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 Boom! Boom! Inte salty för förra gången. Han är lite salty, Robert. Lite salty, men det är lugnt. That's right, det är där. Han är så. Det är väl bra. Hjälp mig med ölen. Det ska bli väldigt spännande att se mig som Bill Dees. Jag skulle säga att det är väldigt bra. Inte jag i alla fall. Jag har lusat dig. Jag är allt förutom BD. Jag har gått i alla spel. Jag har inte hänt sen buss av historien. Är du till allt? Så Rasmus, stay free. Det är fan inte nice. Du brukar alltid vara med i alla fall ett. Jag har inte gjort att jag får ha mot folkkärlek i Blaze Blue. Jag fyller alkohol sprit när man dricker en ren sprit. Nej. Jag har alkohol sprit. Jag kan handla med att jag håller med. Ägt! Robert stirrar på mig med världens... Han är happy, han är happy. Han vill stå. Okej! Okay. Han är glad. Fabben, bra spelat vid den Grand Finals! Grand Finals call! Alltså, Fabbe kan det där alltså. Anti-air? Fabbe, sitt kvar, du ska spela. Vad menar du? Ska du kräkas? Vapen! Kommentar? Inte du. Ja. Nästa boostbrawl. Då ska jag träna spelet. Ingen Star Wars. Jag kommer spela mycket Star Wars. Vi kommer endgame raida. See you soon. Whatever, shut up. Fighting spel. Jag kommer PvP mycket. Jag kommer bäst på servern, men när jag har fritid, det vill säga ja, när jag typ ska ge katten mat eller något sånt där, då kommer jag spela fighting-spel. Och då blir det koff. Då blir det koff. Jag kommer bara behöva Robert. För att han är jävligt bra. Jaha, då kommer jag behöva ett helt lag. Och jag kommer ha en riktigt snäll gruppe som jag kommer OCV alla med. Och Kay kommer känna sig free. Och Fabian kommer aldrig säga bon till mig. Tack. Hårda ord från sockerpappa. Han är taggad. Jag tror att Fabians boon var lite hårt. Alltså. Det är just det som är grejen. Sockerpappa är en sån person som drivs av hat. Alltså, back in the days, innan vi la till en massa spelare, vi bara för Street Fighter 4. Man såg när han blev arg, så hans spelstil, han levlade på plats så. I flera nivåer. Han blev så mycket bättre när han var arg. Så hat som motivation, det är Robbas absolut. Medan Fabian är uppenbarligen Oscar. Okej, vi har Grand Finals Team of Fighters. Jag måste bara följa. Hur får ni det nu? Var det Kay som tog ner Fabian i loser? Så Fabian tog ner loser behöver vinna två gånger. Två gånger två set. I alla fall, jag har sett två. Okej, jag håller micken. Tack. Ja, okej. Gå och pissa. Okej, till vänster har vi då Kays lag med Kenzo, May och King. Mot Fabians Kyo, Ryo och Robert. Oh, den dricker vi på. Jag vet fortfarande om det var EX9 eller whatever. Kan ju se ut som en sköldpadda. Ready.
en aning. Bra va, vill du ha? Kyo rushar in, main blockar. Åh, oh, rullar grab! Jump in, bra block. Åh, oh, bryter grabs och grejer. Det här är fan highlight. Åh, oh, bra combo, combo till super. Åh! Oh, det där är en combo! Det där förväntar vi oss inte att se på Boost Brawl. Alltså, första gången King of Fighters är med. Nästa gång, då kommer alla göra så. Guaranteed. Åh, oh, där tunga kombot från Kimi grabs, så jag vet inte fan vad som händer. Åh, oh, oh, bra, lite mycket grab. De ser när de ska grabba. Bra koll på varandra. Fabian dampar loss. Ser väldigt nöjd ut med sig själv, men inte... Det långt ifrån självförtroende man ser i hans tänder. Jag säger tänder för att man ser inte hans ögon, för han ler så stort. Okej, okay, Kinge börjar med sin King. Oh. Ska Fabian... Åh, oh, Fabian passar. Kom upp, men jag tror att han kommer att få sin gruta. Jag har ingen aning vad jag gör längre. Det här är Boost Brawl. Jag åkte ut i allt. Jag fokuserar på att dricka. Jag vet inte vad jag gör. Åh, oh, bra blockat. Och sen kommer den. Vår combo till super! Till... Åh, oh, what the fuck? Jag tycker att kör ju istället för en... Mark Ado. I don't know. Jag vet inte vad den heter. Boom! Boom! Så det blev ingen OCV, men det ser fortfarande väldigt bra ut för Fabian. Förutom Fabian som inte ser bra ut alls. Han kommer förmodligen täcka. Är Fabian med inom jättetel? Ja, men BB efter det här. Så. Ja. Men Robba, kan du lägga dig på landet? Ska vi filma lite till sen? Okej, bra blockat. Ryo. Oh! Faila sin Super Neo EX Super, I don't know. King kastar sina bollar och... Ingen måste riktigt göra någonting. Jorion clashar. Ser ut som att Fabian kommer att få två gubbar mot KS King. KO är uppenbarligen sparat sin starkaste karaktär till sist. Fabian ligger på KS stick. Okej, så nu har vi alltså King mot Robert. Förlåt, Robert. Robert kan inte förlora enligt Robert. Yeah, det är Robertception in here. Robception in the house. Väldigt stabila projektilhorande från tjejer där. Senar, Robert försöker jump in, försöker hitta lucka till sina kombos. Vet att han har tunga kombos. Nu skulle jag säga att det är 50-50, det är väldigt spännande här i första matchen. Såg bra ut Fabian, men nu börjar tappa. King spelar stabil. Rullar, blir träffad av de här random projektilerna. Så jävla smutsigt av Keji. Men hej. Åh! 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 Åh, det är Neomax! Det där måste vara Neomax. Snälla säg att det var Neomax. Tack, det var Neomax. Nu dricker vi! Åh, han tar hem det! Åh, han tar hem det. Nu dricker vi på Neomax. Och att Fabian vinner. I'll drink to that. Det här är inte min öl. Vad är för fan? Vad fan är Linus? Var det müsli? Fy fan så du ser ut, Antje. Ta inte bort den. Våga inte ta bort tofsen. Ja, allt är över. Får du kanske ta bort den. Vi får se. Vi får se. Vi får se vad Robert säger. Det är han som bestämmer. Det kan ju bli bannad. Han får inte ta bort den. Tofsen gör inte ont. Och nu Keji har sett sin starkaste karaktär och slänger in King först. Keji är, han är ute. Jag säger det, jag vet precis att han tänker på en OCD nu. Då är det över, då är det över. Fast som sagt, Fabian kommer från Lucy Brackets. Så det, då i sånt fall är det regame. Men han vill ju OCD nu.
klantigt. Han skulle spara ting som han inte när han har mätare. Tror jag. Jag vet inte. Jag tror att det är bra tänkt. I don't know. Hell. Vem är jag? What the fuck? Välkommen. Ta din öl, fan. Jag vill ha min öl. Jag vill ha whisky. Jag vill ha whisky. Han hade det i fint. Jag dricker inte stark sprit. Don't blame me if I win. Såg du mig igår eller? Jag har två brutna knogar och slog handen i väggen för jag blev full och arg på den. Nej, det har jag inte, men jag har blåmärken på den. Oh fuck it, jag tar en liten whisky. Yes, vad händer? Combos, kick, grab! Barre! Alltså, Fabian är fan gay med combos. I like it. Han är gay för mig. Overhead, with Firefly rullar. In, low, low, rullar. Low, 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 in combo. Low, low, with. Nice! Fabian langar en... distortion or whatever. Okay, well, yeah, Fabian knullade sönder honom med eld. Han väntar med distortionen, håller den, släpper den i ansiktet. Okej, men vänta. Första setet gick till Fabian. Fabbe tar för sig. Reset! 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 Av Fabbe. Nu är det bästa av tre. Vinnaren är Busbros första KOF-mästare någonsin. Det här är prestigefullt. Det här är prestigefullt. Helt klart. Fabbe skrattar som en idiot. Kör Fabbe. Ready. Jag håller på dig, Fabbe. Kim hejar på pucka för att sätta på chocolate gravy. Istället för att Missly sjunger, nu ska jag berätta en historia för Kim här. Och även den stackare, den enda person som kommer lyssna på det här, kommer få höra historien så fort Kim har druckit whisky. Okej, det är nytt sätt på matchen, men chocolate rain. Thank you, Missly. Kim. Chocolate rain. Kim. Okej, jag tänker berätta historien om varför Missly är en officiell boost brawler. Not yet. Missly kom med boost brawl. Han drack tills han somnade i Robbas säng. Slutspelet i Blaze Blue i veckan och sa du ska spela. Han säger jaha med förvirrad min. Sätter sig upp, går och spelar. Vinner Blaze Blue. Går och lägger sig igen. Dagen efter minns han knappt vad han har gjort. That's boost brawl. That's a boost brawler. Yes. Jag är fast då. Inte för dig. Jag är jättebra på att göra också. Det är inte kul. Grejen är fortfarande, många som somnar på fyllan vaknar inte igen. Du satte dig ner och spelade som en kung, vann, gick och la dig igen. Det var like a boss. Jag har nog inte sett någon mer like a boss moment som just det. Till alla vi personer som glöms av på fyllan. Jag hatar att inte komma ihåg, då kan man inte stå för det man gör. Det var inte minst att det hände. Tänk dig, var flöd så hör du att du slogs med en jord igår. Han bara, va? Jag har ett bra märke på kinden. Verkligheten är subjektiv. Sort of.
Okej, men hur ser det ut nu? Det är 1-1 i karaktären i första matchen i Grand Final. Fabian spelade stabilt, tog sig upp från Loser Final till Grand Final. Nej, förlåt. Grand Final till Grand Final. Jag tror att Fabian vinner. Men jag tror att... Tycker du på, jag, tjej kan nog mycket väl för att snyta sig och klara det. Det är så att du förra matchen, det var att tjejer blev ett skott här som kom till slut. Nu har den stått ett karaktär på tjejer bredden. Tjejer har täckt in sig nu. Jag säger så här, jag tror att Fabian vinner, men jag tror att tjejer kommer ge mycket bättre motstånd i den här omgången. Robert säger KO Neo Max och då träffar KS Neo Max och i dricken. Robert, hold it, hold it. Och he sure did. Sure did. Men nu är det en karaktär till Yes. Och han är King kvar. Right. Hey, tell allihopa, Mai. Han är Boom. Och en sak jag och Kiki Dugger och Boom slår Onion. Boom beat Onion. Remember that. It will all make sense in the future. Beyonders got SA. Come in, sir. Boots spör ju och säger ju inte sen. Jag är förvisning aldrig bröstfulla boots. Jag vet inte hur det känns på det här. Det känns. Men vad tycker du är? Jag bara känner att skålet är lite svar på det. Ja, vi skulle liksom ha kommit. Alltså, det är inget man frågar mig. Hej, fan. Nej, det är inte man frågar vad man gör. Samtidigt. Vänta, vi ska kalla in experten. Robert. Åh, vänta. Åh! Åh! Neo Max! Du, vi EX Super. Whatever, jag dricker. Close enough. Robert. En viktig fråga här om Koff. Om man ska bröstkolla knulla någon, är det någonting man frågar eller någonting man bara gör? Det beror på vad man heter. Heter man Robert till exempel eller Chen Wu, då gör man bara. Heter man Andy eller King, då frågar man. Ja, för King har snopp. Det vet vi aldrig, ser man på kläderna. Det är faktiskt intressant. Team Fight Women eller vad de heter. Ja. Det är Mei som är uppenbarligen en kvinna. Ja. Nu har du King, klädd som en man. Sword of Omen the Trap. Ja, ja. Det är någon jury som ser ut som att hon är 12. Yeah. Det är Team Fighting Women. Yeah, yeah about that. Så jury. Oh! Katie tar första. Jag sa ju att han skulle vakna till liv. Jag tror att det blir en tight match nu. Men jag tror att Fabian kommer att ta de nästa två matcherna. Ja, men jag... Det här är det jobbiga med att kommentera för att de hör mig, de som spelar. From the sidelines. Oh look, tentacle porn. Kei, titta på TV:n. Oh, Kenzo corner. Bra bryt i grepp. Oh, Kenzo fram och tillbaka, hit and run, hit and run, hit and run. Moa, shot. Fixar en shot åt Moa. Robba, kommentera. Right, 1-0 match till Kei-chan i the reset set. Kei kör på hårt, men fortfarande är lite. Nu är det match igen, Kei leder lite. Båda har sina första karaktärer ute. Kei är spacer med fucking bla bla boll, Kenzo boll. Jab jab, det funkar bra. Fabian vill komma till, men han kommer inte till och Fabian kommer förlora nu på random hit. Fabian är klart skakad, men nu håller han på att dansa. För att, som att det ska verka som att han inte bryr sig. Men han är jävligt nervös just nu. Det ser man på honom. Jag ser det i ögonen på sin fighting-spelare. Kei greppar. Kei har klart mentala övertaget i den här matchen. Fabian resetar setet, men Kei har återvunnit det mentala övertaget. Kei får greppa när han vill, när han vill. Kei lirar Kenzo. Fabian som bryr om. Fabian vill springa in och greppa för att visa att nej, jag kan greppa dig min sanne jag vill. Men nej, det kan du inte.
Men nu håller han honom i hörnet, han försöker countera, det går inte, man håller pressure. Kör ju, man får in combo. Kay får panik och gör, och ingen combo från där, ingen punish, Eskilstuna punish. Kay är i fortfarande i hörnet, nu hade han sin chans, nu har han sin chans igen, men! Fabian trycker på knapp och vinner ändå. Helt otroligt, två chanser har Kay där och slut nästa, Fabians andra karaktär. Två, ett till karaktärer, Fabian med Rio ligger under, men inte så mycket som jag trodde. Overhead satte Fabian nyss, då hade han faktiskt en Neomax. Om han bara hade varit med, och så går in i HD, helt retarded. Ifall han får in en overhead eller någonting annat. Får han in en overhead, då kan han sitta på Neomax och den här karaktären död i stort sett. But Kay ain't having that shit. Kay kommer spacea det här. Kay is the king of footsies, but Fabian the king of combos. Okej, det är mycket random shit som händer. De rullar och rullar. Kay försöker hålla sig undan. HD-mode över. Det betyder att Kay har vunnit half of the battle, så att säga. Exorio. Neutral game. Kay går nära. Kay vill ändå spacea. Och där kommer ni och Maxson sitter. Och det här karaktären är död. Hoppa inte mot Mai med tre bars. Vad händer? Vad händer? Vad händer? Vad händer? Spör Kay nästa. Spör. Om Kay dödar Robert vinner Kay. Oj, ja, och han har King 2. Det här ser bra ut för Kay. Om inte det är perfect här, då är det faktiskt, jag skulle säga... Han behöver inte vara perfect, han får tillbaka lite liv. Jag menar mest att om båda startar med fullt liv. Men är Robert Fabians starkaste karaktär? Jag tror inte det. Nej, det är definitivt han. Jag tror... Där, men nu är det fullt liv, sista karaktären. Jag tror att Kay tar det med King. Kay tar det med King. Kay, alltså Kay. Om inte Robert får in random Neomax som han gjorde förra. Vilken stad är vi? Vi är Eskilstuna. Då mycket... finns det random Neomax för att King har ingen mätare alls, inte ens HD-mätare. Är inte underläge, men samtidigt men har ju... kan kasta eldbollar från luften. Jag tänkte säga det här, precis det. Kay har ju demonstrerat bättre kontroll över King än vad Fabian har gjort med Robert. Nej, Fabian är mer teknisk med Robert. Men Kay är till King of Woodley. Ja. Jag... Oh, vad snyggt han gör det! Det dricker vi på! Det där dricker vi på! Men jag måste se slutet innan jag dricker. Kay okay, har kunnat greppa när han vill. Det här är brutal. Ja, han får greppa. Fabian är nervös, Fabian kommer dö nu. Nu dör Fabian, nästa hade hon där. Och han bryter grepp, men han chokar. Och där är det här, han duckar. Kay tar det! Kay är vinnare av KOF 13 på Boost Brawl 10! En stor applåd för Cajun! Cajun, kommentar! Släpp, Linus, släpp Cajun! Först och främst, jag är Håkan Bergin, inte Cajun. Förlåt, det var Håkan Bergin. Okej, det var först och främst. Andra, kommentar om matchen? Det var bra. Det var jättehårt. Och där har vi anledning att Kay inte kommenterar längre. Typiskt japanskt, det är ingen beef, det är ingen så här sug min kuk. Det var bra. Vi kör en så här neutralt vaniljsvar. Ja, det är... All right. Det är inte Boost Brawl. Poppa in BB, det är ditt pris. Konnera! På svenska. Vad var det jag skulle säga?